Hvor har du det sidst en og halv tid? Hvor var bollen en og halv tid? På den siden, eller? Jeg ved ikke, hvor jeg kommer til åk. Elliot, kommer du vid lite? Det är vägen! Kom hit! Kom hit! Där är det mål! Passa! Ja! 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 Radjab, ta jobbet! Kommer. Bra Radjab! Bra som fan Radjab! Henning, bestäm! Snacka! Ta för dig där ute! Elliot, centrerar vi! Centrerar vi! Radjab, stäng den kanten Radjab! Stäng. Välj en sida Radjab, stänger vi! Där vi äter du grabbar! Vänta! Och så har knuts i ryggen. Kom igen Elliot! Jobba in där Hartley, jobba in där! Där har vi den! Jobba in där! Snacka killar med en, bra jobb Elliot! Lukas vill ha direkt! Japp, Lukas vill ha! Kom igen! Axel! Kom igen! Det är något tyckas, något tyckas!
Bra Sebbe! Bra Lukas! Jättebra Lukas! Kör! Kul att se Ali! Bra fint! Jobba bara! Kör Lukas! Kör!
den i ryggen då va. Kill han. Kill han. Bra Axel, det är synd. Droppa henne in. Lukas med dig, kom igen. Så ja. Kom igen Moberg, aldrig nu! Grabbar, det där måste vi utnyttja det där läget. Axel, om du kommer till ett läge med Filip igen, rulla den bara längs backen om du kan. Försök det. Så det inte blir någon kring. Forward! Roll! Kom igen nu, gubbar! Axel, ner på rätt vän. Då tar du i det läget. Då får du en fel vän. Henrik! Vänta! Vänta! Vänta!
Lite. Kör! Ryck, ryck, ryck. Du ska veta. Han låg med allt. Jo, jo. Jag har dem seri efter. Jo, jo. Kom igen. Kom igen. Mila. Kom igen. Patrik! Bra, Lunde! Lunde! Det är
6 minuter kvar. 6. Kom igen killar, vi jobbar. Kom igen boys. Han måste gå av en liten stund. Ja, stråk, kom igen, fortsätt! Alltså shit, vilken kraft! Båda var av. Kom igen killar! Stråkar! Jag ska köra in i höger ytter. Kom igen med stångar! Kom igen killar, kom igen! Kom igen! Stanna där. Då. Ja, bra. Ja, bra. Ja, bra. Ja.
Ja, Malin! Ja, men det... Kom igen, vill du byta? Kom igen! Ja, jag har parat det. Fokka. Kom ner i mittfältet! Åh, jag svunga! Kom igen, Ali! Sätt dig om ditt två! Ali! Bra som fan, Moberg! Kom igen nu, Eni! Allt! Ja! Nu då! Yes! Ja! Var borta inte? Nej. Är det borta? Nej. Hitta! Bollen! Kom igen, grabbar! Lukas, högerback. Martin, vänster ytter. Lukas, högerback. Det är en linje, boys! Oliver!
Fortsätt nu orka boys, kom igen! Jalle! Jalle!
bättre än ingenting. Det kommer inte två bra. Kalle, bra lämna. Vi kan spela med tio man. Jag var. Vad ska vi kunna vinna matchen? Vi kommer att gå sönder den. Ja. Vi spelar. Kalle! Kom igen, Spånga! Bra vita! Fortsätt nu! Det går bara. Pappa, spray alltid. Vad är det? Snett inåt, Sam. Där ja. Ha med oss ett pressen om de kastar här nu bakåt. Kom närmare, närmare. Kom Rajab, kom Rajab. Så ja. Men snälla, ta hand om det här läget. Hem mittfält, Elliot! Max fart! Lukas, ta den nu! Malmqvist! Kolla med, snacka med Elliot Isak! Jonas, det är inte. Vart är du med också?
Martin, Martin! Jo! Det går fram! Nadja, bort till jobbet! Jävlar. Noga!
Kalle! Kalle, gå upp du! Var med! Ta bort! Det känns så konstigt. Det känns så jävla...